Den viktigaste politiska kampen i Sverige står mellan de som anser att landet ska vara fritt, som i frihet eller totalitärt. Ett fritt samhälle har en liten stat och skattepengar används endast till kärnverksamheten, vård, skola och omsorg. Ett totalitärt samhälle tar in pengar från medborgaren för sakens skull. Staten är stark, har en stor byråkrati, har många dyra verksamheter som inte har det minsta med kärnverksamheten att göra och har helst ett finger i spelet när det gäller informationsflödet. Media får gärna vara fri som i öl, men inte fri som i frihet. Helst skulle staten själv äga mediebolag, eller åtminstone finansiera media. Den fria sidan är egentligen inte någon ideologi som andra ideologier. Liberalismen är en reaktion på för mycket ideologi. Och om liberalism är för något, så är det sånt som en stat ofta står i vägen för. Frihet, rättvisa och likhet inför lagen. Den totalitära sidan tror på en stark stat som förvaltar en så stor del som det bara är möjligt av medborgarens pengar åt medborgaren. Frihet värderas lågt, trygghet värderas högt. På den totalitära sidan finns olika ideologier som inte är särskilt kompatibla med varandra. Fascism, socialism, nationalsocialism, kommunism eller vad det nu kan vara. Även de mest goda intentionerna på den totalitära sidan behöver ha dina pengar för att göra kloka val åt dig. Och när någon sida premieras, diskrimineras någon annan sida. Den totalitära ideologin behöver ha yttre fiender som allt som oftast hittas på den frihetliga sidan. Gärna miljardärer eller marknaden. Den totalitära ideologin behöver identitetspolitiken för att legitimera sina omfördelningar av medborgarens tillgångar. Och när den totalitära sidan ifrågasätts kan den inte försvara sig utan att hastigt och lustigt definiera om förutsättningarna. Att bestämma över något är att återta den demokratiska kontrollen. En misslyckad ekonomisk politik som skapar massarbetslöshet har egentligen framgångsrikt producerat ett arbetskraftsutbud. Fördelen med liberalism är att medborgarna har hög förvaltningsrätt av egna pengar och kan fatta mycket bättre beslut om sina resurser än staten. För att till exempel arbetslöshetsersättning, utbildning och sjukvård ska vara tillgängligt för alla betalas en del av inkomsten till en gemensam kassa som finansierar allas förnödenheter på lika villkor. Nackdelen blir naturligtvis att det inte finns någon stat som bestämmer vilka filmer som ska produceras, vilken vinkel som ska tas i en nyhetssändning eller vilken sorts alkohol du ska dricka till maten. Med frihet kommer ansvar och det ansvaret måste du vara beredd att tackla för att på riktigt åtnjuta friheten du givits. Fördelen med totalitära ideologier är att du bara behöver jobba och betala din skatt till en stat som bestämmer hur alkoholutbudet och medieutbudet ska se ut. Förutom välfärden får du en myndighet som ansvarar för jämställdhet, en myndighet som ansvarar för hemslöjd, en myndighet som ansvarar för din religiösa tro och så vidare. Nackdelen är att totalitära ideologier förlitar sig på identitetspolitiska stereotyper när man bestämmer vem som ska gynnas på bekostnad av vem. Maktanalyser antas säga oss vem som behöver stöd, vem som behöver betala, vem som är vän och vem som är fiende. Den enda fienden de kan enas om är den frihetliga, eftersom liberalen ogillar samtliga totalitära ideologier. Dessutom är liberaler svåra att kontrollera, för de tenderar att skapa sina egna mediekanaler om de är missnöjda med statsfinansierad bidragsmedia, och de köper inte nyspråk som förklaring till ett samhällsproblem. Och när totalitära letar glåpord bland konkurrenterna på den egna sidan för att kasta på en liberal, har han inga skäl att känna sig träffad. Frihet är inte en annan sida av samma mynt, det är ett helt annat mynt. Inte alltid ett populärt sådant och inte alltid ett problemfritt sådant, men överlag ett mycket bättre sådant.